Och det blev en femte seger för Rögle under tisdagskvällen när de mötte Bofors hemma. Bofors tog ledningen i första perioden genom Tobias Termell, men ledningen blev en kort lycka, för bara några minuter senare kvitterade Rögle genom Ted Brithén, assisterad av Erik Himmelfarb. Andra perioden blev en mållös historia, men med drygt 6 minuter kvar i tredje perioden gjorde Kirill Starkov 2-1 på en retur, och med bara 20 sekunder kvar kunde Viktor Lindgren sätta pucken i en tom Boforskasse. 3-1 till Rögle alltså.